Slutresultatet, en seger till Sverige på... Jag är så jävla glad. Det är helt fantastiskt vilken match vi gör och vilket lugn och vilka fantastiska 9-meterspelare vi har. Och kanske framförallt syftar hon då på Linnea Torstensson som återigen var fenomenal. Hon fick också hjälterollen när hon med sitt 9:e mål satte slutresultatet. Värme, otrolig värme. Sista målet där, berätta. Ni går på efterkälken och jag hade 3 steg kvar och sen fanns det inte så mycket kvar att skjuta på så att jag bara tänkte nu skjuter jag allt jag har över huvudet och brukar den gå in. Anfallet innan var också direkt avgörande. Rumäniens Niago kunde kvittera på straff. I Sveriges mål, Cecilia Grubbström. Du får plocka fram en räddning i din karriär som är lite extra viktig. Vilken är det då? Jag tror att det är straffräddningen på slutet. Berätta om den. Ja, alltså hon hade ju satt varenda straff och gäller att vara lite psykologiskt och stå på mållinjen och tänkte lite, var hon inte lagt den? Så chansade jag och kika fullt ut på det. Det var en riktigt jämn match med 2 bra försvar där Sverige och framförallt Sabina Jakobsen började bäst. 6 mål på 6 matcher var facit tidigare. Idag blev det 4 nya och Jakobsen utsågs till matchens lirare. Det känns som jag kommit de andra matcherna, jag kommit i bra lägen, jag har sett dit bollen. Och då så var det mycket fokus på det, de skulle dit den bollen liksom. Och det lossnade, och de satt. Ledningen svängde fram och tillbaks, men Sverige gick till pausvila 1 upp efter ett av många kontringsmål. Nathalie Hagman. Men Rumänien kopplade greppet när Sverige hade några dåliga anfall i andra halvlek som ledde till 3 raka kontringsmål. Sverige tog timeout i underläge. Vi har i särdraget, det är bara att höja tempot. Vi har slutat att gå på mål. Sista 10 fick sen Johanna Alm och Sara Holmgren se sina kompisar gå på mål. 3 Sisslas Helgesson fångar med vänstern, gör mål med högen. Det var krig från första stund och jag tycker att vi fick stopp på det som vi hade snackat om. Så det var perfekt och det var att få bort stanke i matchen och det tycker jag vi grejade bra. Ja, det är helt underbart. Vad vi står upp och vi krigar och vi slutar aldrig. Det här är helt sjukt. Vad är du mest imponerad över? Ja, det är ju lagmoralen. Sen måste jag också säga coachningen av Per Johansson, Magnus Johansson. Fantastiskt. Vi såg idag timeouten. 10 minuter kvar, vänder matchen och man vinner. Det plus som sagt lagmoralen som tjejerna verkar trivas ihop. De har spelat ihop många år och de får ett full utväxling på sitt försvarsspel. Du är överraskad. Jag är oerhört överraskad och glad och imponerad. Och jag måste säga, och jag hoppas att jag kan fortsätta vara det imorgon också. Jag kommer vara det, men det kanske blir ett pricken över dit där också. För den pricken över it så krävs seger över Norge som Sverige alltså ställs emot i finalen. De norska regerande EM-mästarna besegrade Danmark med klara 29-19 i den andra semin och tog sig alltså vidare till final. Ja, det blir alltså de här norska tjejerna som väntar för Per Johanssons lag imorgon. Igen Norge alltså. Ni skrällde förra söndagen. Vad talar för att ni ska kunna skrälla imorgon också? Ja, det talar ju att vi har ett hysteriskt självförtroende och hysterisk form och ett fantastiskt bra handbollslag. Det talar för att vi vinner. Hur bra var Norge idag mot Danmark jämfört med det Norge som mötte er för en vecka sedan? Starten på matchen där i Norge, det här vackra monster som jag pratade om förra veckan, då är de otäckt bra, det får jag säga. Tar ni EM-guld? Ja, det är klart att vi siktar på att ta EM-guld och de ska inte få äga och styra så som de fick göra idag. Får vi äga och styra så kan vi vara med om det, ja. Det gör vi.